ingefära. Vad tror du om det? Alltså, det är väl nötter? Jo, eller? Men och ingefära. Men jag vet inte vad som är ingefära av detta. Jag tror att det bara är en är av ingefära. Så att de har rört sig i närheten av ingefära... En ingefära-butik. Butik. Jag har berättat om när Johan snattade ingefära, va? Nej, du måste göra på den. Jag måste göra det. Oh my... Oh. Oh my god! It's a party in my mouth! Eller? Då förklarar vi mötet öppnat. Det blir lite Sara så här idag att vi, det är som att vi har någon slags utvärderingsmöte. Det är väl lite så här midterm utvärderingstider i Sverige. Värdera varandra. Jag tror Media Sverige har gått in i någon sån här utvärderingsperiod just nu när man snackar om så här mitt i säsongen utvärdering tror jag. Och även Villa Skaris vila i frid, Laskaris, håller på att säga. Men via Laskaris, menar jag, är ju ett mediekoncept. Så vad ska vi utvärdera så säsongen? Ja, sen några år tillbaka. Ja, länge sedan. Vi träffades allihopa. Mm, och det är bra det då kan vi väl du och jag ses och pratar om programmet utan de andra. Det är nog bättre. Gud, vad går den var? Kokosnöten. Ja, men visst var den. Alltså, det är en, men inte det är en kokosnöt, ingefära. Utan en nöt med smak av kokos. Och ingefära. Den har varit runt den här nöten, alltså, i hela fruktsamhället. Mm, det är Villa Skaris. Vi gör det alltid i samarbete med produktionsbolaget Munk. Men idag är vi hemma hos Jörgen. Ja, precis. Vi tagit med oss bandan ut på fältet eller hem till mig. Det är inte det. Mycket av ett fält, fast det är mycket växter här i alla fall. Det är det som är mitt fält. Det är hemmet. Jag är hemma alldeles för mycket. Du är mitt fält där, det här. Verkligen libro i mitt eget liv. Se till att spelet fördelas jämnt och jobbar hemifrån. Men du njuter väl av det? Ja, både och, både och. Jag har hamnat i en sits där jag verkligen har försökt att få vara hemma. Där du sitter i en sits. Ja, där jag sitter bara hela dagarna. En skräddarsits. Ja, fastnat i skräddaren. Ja, men jag kan känna att jag är lite... alltså, man slår över. Det är ju en jävla balansgång hela tiden. Mm. Antingen ska man ha fullt upp, då slipper man tänka. Och då efter ett tag känner man sig, fan, jag måste börja tänka. Och då bokar man av allt jobb, stänger av telefonen, ser till och gör sig oanträffbar. Mm. Boka av dagis och så vidare. Och så bara gömmer man sig. Och lite. Okay. Och så går man för långt på den linjen. Och så blir man, känner man sig ensam. Och det behöver inte gå speciellt långt. Nej, det är bara så här, nej. Ja, den här veckan, och ingen vill ha mig. Mm, det går från att jag bara, uff, jag orkar inte vara med alla människor. Jag bara, ingen vill ha mig. Varför hatar alla mig? Varför ringer ingen längre? Ja, men exakt så är det. På några få dagar så har jag blivit... Jag tänker, men några timmar. Några timmar räcker för mig. När du kommer hem från ett skitstökigt dag. Dag på olika mediekontor. Så. Ja, slappnat av 2 sekunder. Så bara, varför är det ingen som ringer mig? Ja, vi kan väl gå igenom protokollet lite grann. För det här mötet då. Om du inte har något som du vill öppna frågor. Vi gör lite tvärtom. Det är lite som när man äter middag baklänges, vet. Börjar med efterrätten och så här. Det gör vi verkligen, med kokos ingefära i efterrätten. Ja, precis. Vi har redan gått in på det. Tänkte, vi träffade... Lagom till sillen kommer vi till... Du kan inte smygtitta i mina anteckningar. Vad tänkte du göra? För att jag tänkte, sen sist vi sågs hände det ju en jävla massa grejer i mitt liv. Oj. Mm-hmm. Ja, då tar vi det på övriga frågor nu. Okej, okay, vi börjar med övriga frågor. Ja, det är som men vi sågs ju, även om podden kanske är lite missvisande där. Vi sågs ju sist i Sunne. I podd, den som kronologiskt slaviskt följer Vela Skaret som en slags livsberättelse, någon slags journal över vad vi gör, de olika medlemmarna. Alltså, så har vi fuckat upp det fullständigt. På Sunne överhuvudtaget. Har du inte gjort det? Nej, jag vågar inte. Nej, det var... Alltså, det måste vara kaos. Det har inte varit så mycket kommentarer i Facebookgruppen. Det brukar vara ett dåligt tecken. Nej, det var nog ingenting att lyssna på. Alltså. Ja, men det fanns små guldkorn, tycker jag. Ändå, som då, jag minimala, kan jag tänka mig. Jag är ganska nöjd med att jag lämnar tillbaka till mig själv hela tiden. Ja. Och så tog jag emot här i studion här hemma och lämnar tillbaka till Sunne. Okay, jag gjorde det som en radiosänd. Ja, men då får jag väl kanske lyssna. På det. Nej, det var... Jag var rädd för den. Men det, du var rädd för det? Ja. Att jag skulle göra så? Att du skulle göra någonting. Nej, men, ja, du minns att vi hamnar ju lite i en politisk diskussion där med Appelqvist. Ja, just och det. Den behöver vi inte upp nu. Nej. Men grejen var att det fortsatte liksom hela min vecka. Är det sant? De här politiska diskussionerna. För att det börjar med, jag åker från Sunne. Mm. Första tågresan, när jag bara tänker chilla lite, hamnar jag med...
Det var ju, du flydde ju från Sunne. Jag flydde från Sunne. Medelståg. Du hade en plats i vår bil. Efter ditfärden sa du, nej tack, tack, men jag tror jag... Efter natten finns också, det inte nej, spår tack. Som någon har lagt upp hit eller något, så kan jag ta mig hem på en dressin eller vad fan som helst. Ja, men då hamnade jag först med någon skådespelare. Och det var ju bara liksom ett intressant samtal. Och så Jaha. Tänkte jag, jag ska sätta mig och jobba. Nästa tågresa sätter jag mig och jobbar. Men när du säger jag hamnar med en skådespelare, du är alltså någon av dem som är med i det här Värmland. Ja. Det måste det varit. Alla i Värmland. Nej, han var men de har ju gång. Bara fem skådespelare. Och de är med allt som men han var inte ens en gång värmlänning. Han var bara där för Sunne är tydligen den värsta kulturstaden. De har en sån här stor Nej, de har en stor teater också som lockar mycket folk på sommaren. Alltså, allt detta fick jag reda på under den här första tågfärden. Och sen när jag pratade om det så har folk sagt, jo men det är bekant. Sunnes stora teater. Kulturliv, ja, det levande sprudlar. En kulturkittel brukar väl folk skriva på Twitter. Värmland. Närma med kulturkitteln Sunne. Man känner hur det stinker oser kultur. Ja, en kulturtoalett så här en del av. Nej, men de är mer, alltså det är sån här, de här på västkusten, galenskaper, de här bittra och bara, ni håller på att gå om oss i underhållning. Så bara som är de göteborgare eller? Eller bara västkustare? Typ, alltså jag, för mig är alla på västsidan. Alltså jag representerar Westkusten i röven, ja, brukar jag skrika när jag åker förbi Göteborg. För jag stannar aldrig i Göteborg. Nej. Ner till Malmö och så på östsidan bara jag. Och aldrig till Helsingborg, det ligger väl på västkusten. Jo, det gör det va? Det är ju faktiskt Malmö också, om man ska vara helt ärlig. Fast jag är på östra sidan av Malmö bara. Östra är Möllevången. Går på högersidan, eller vänster. Fan. Ja, vi kan bli förlåt. Hamnar smack whack bredvid Ösnöjen. Smack and whack and Ösnöjen tänker man direkt på dem. Det är tre enheten. Smack and whack and Ösnöjen. Och det var ju underbart. I love Ösnöjen. Men det blev, men jag har liksom bättre upp den politiska diskussionen innan lite grann, bara så här. Hade du haft en politisk diskussion med den här skådespelaren? Egentligen inte. Nej, men det var en mellanspel där du kände jag kommer från en kulturkittel. Precis, det var nog det kulturella som fortsatte. Det var inte det politiska. Det är politik och kultur. Och då plötsligen så hamnar jag liksom Öss som också kommer från men självklart är ju flyktingfrågan. Jag förstår att du bytte med, du avbröt med en i mitt liv. Han kommer från, för han har inget land. Nej, så det blir svårt precis, att, slut, sen, slut. Ja, nej, men flyktingfrågan. Och så han börjar liksom, du vet, så här bara massa grejer som man bara åh fy, detta är fruktansvärt, det är hemskt, det är livet, ja, men som han tog upp och liksom ja, men livet är, ja, men det är jobbigt och man bara shit, och man får det så svårt och man bara mådde dåligt liksom. Samtidigt som vi försökte så här, kombinera det med lite skoj. Just det. Som man gör då liksom, men ändå, men ganska tung resa. Ja. Kommer hem, hinner precis hem och jag är skittrött ju. Sover typ 2 timmar. Har glömt att jag skulle vara på den här ladies fight. På kvällen där liksom. Jag vet, jag visste inte det riktigt heller. Jag har hört att man tvingas delta i någon sång i slutet. Ja, men det var det. Nej, men jag tänkte så här, men det är väl lite cool, tjejer som kör stand-up, det är väl ingen med det. Nej. Så tänkte jag att det var. Ja. Så därför har inte jag gjort liksom en stor grej av att jag skulle vara med eller något sånt. Ja. Men det var något helt annat. Vad var det? Det var magi. Det var feministisk magi faktiskt. Jaha. Det var Gudrun Schyman var där. Och drev andar ur gamla gubbar. Exakt. Jag tänker magi, att då skulle det vara så svävande kvinnor som leviterar. Du, näst intill. Ja. Alltså det var, nej men det är Ami Hallberg Pauli då som har gjort, alltså hon har lagt ner sånt jävligt jobb på den här showen. Och det var liksom en ljus och ljud och eld och ja visst rök. Allt och dvärgar. Kvinnodvärgar. Just det, för det som hoppar genom ringar. De kortfästa kallar dem för dvärgar, men det är kvinnliga dvärgar, så då är så det okej. Okay. Det är okej. Okay. Ja. Så länge vi håller oss. Nej men det var en sån härlig liksom. Jag vet inte, jag har inte varit med om någon sån stämningsfull, både framför scenen, på scenen, bakom scenen. Det var och Bianca och Tiffany Kronlöf, som jag är ett big fan av. Nästan som, alltså de var helt fantastiska. Det var så många, du vet, såhär gåshudmoment. Och alla var så härliga. Och liksom Gudrun kom och sa att vi var så jävla bra. Och alla var så roliga. Och hon hade gjort en sån snygg dramaturgi på hela kvällen. Så man kände så här, fan, nu äntligen är man med om något stort. Nu förändrar vi världen. Det här är liksom, bättre än så här blir det inte. Jag tror det är en utsaga. Om man klippar bort början på det här samtalet och bara tar liksom, det var magiskt och det var, nu hände det och så här. Den utsagan som du lämnar skulle man kunna applicera på många som gick på Livets ordsmöten i Uppsala tidigt. Exakt, alltså, jag tror det är samma så här känsla som att vara med i en härlig sekt.
Och det brukar gå bra ju. Ja, ja, men så småningom. Men alltså, låt, det är likheterna som finns. Stund. Ja, ja, absolut. Det finns fler likheter. Och vi sjöng tillsammans, precis som du säger. Talar ni tungor? Jag tänkte precis säga, det var så mycket av en sång som att det var liksom man. Habbala, habbala, hullululululul. Och sen stegrades ljudet i slutet till bara ett skrik. Det finns en annan likhet mellan Livets ord och den här kvällen du beskriver. Uffe Larsson var där. Exakt, i ande. Just det, fel. Vad heter han med andra? Alltså, det som var likt var att Uffe Larsson var där. Inte fysiskt, men andligen på både. Och han var så smal. Bosse Larsson. Han är döende nu. Men han är Ulf Elving. Ulf Schenkman. Ulf Ekman. Ja. Nej, heter han så? Ja, han är lever. Av alla de vi har nämnt nu är bara han som lever. Okay. Ja, det kan vara han är så base. Men jag hoppas att vi nu pratar om frikyrkopastorn. Mm. Som nu är katolik, tror jag. Alltså, här sitter vi och gissar. Ja. Skitsamma. Men det du har gemensamt också är, förutom, nu har inte jag varit på någon av de här. Nej, men det är också låter lik, tycker jag, att man gör något framför folk. Och alltså, man predikar för kören på båda ställena. Ja, precis. Jo, det är det. Det halleluja, alla bara. Han sa halleluja, det brukar jag också säga. Ja, jo, men så var det. Det var exakt så. Men det var ändå härligt. Det var härligt. Jag var mycket glad. Åker direkt ner till Skåne. Mm. Och då hände det. Vad hände? Går på en 30-årsfest. Mm. Känner, det är något i luften här, i den politiska luften. Ja. Vi är nere... Fullt av kvinnliga dvärgar. Vi är nere i Svedala. Jaha, oj. 30-årsfest. Mm. Och som, ja men trevlig fest, absolut. Känner du 30-åringar? Grattis. Ja, tydligen igen. Nej, men jag gillar henne jättemycket. Trevlig fest. Mm. Men du vet, jag bara känner, det här är inte samma. Det är inte samma i luften. Det är inte luften. Samma gäng. Det är nej, det är inte Ulf Ekmans favoritmänniskor sitter och ropar halleluja tillbaka. Nej, jag och min kompis, vi är på väg därifrån. Kommer en kille fram till oss. Han är inte helt nykter heller. Va? Ja, men, på 30-årsfest. Nej, jag vet. Kan du inte hålla dig nykter idag bara? Och så börjar han, men liksom, lite jiddra. Med er? Ja, med oss. Aha. Vi sitter och väntar på att vi ska åka hem. Och sen spårar liksom det här samtalet. Det är inte ett samtal så mycket som att han liksom låter lite. Och det kan hända att man blir lite ironisk när någon är sådär full. Han går runt och fiser framför en. Gud vad det låter. Och så till slut så blir... Men var han kaxig? Eller var det liksom såhär skojkaxig, fylla en grej? Eller? Nej, för full för det. Mm-hmm. För att vara liksom skojkaxig. Men, okay. Men då blir det ju att man liksom driver lite grann med honom. Ja, men du vet, ja, men han är lite så full så han inte, ja, ja, han är så full så han vet inte vad jag gör. Och då plötsligt kommer det, han bara, vi kommer snart ta över. Ni ska veta att vi kommer snart ta över. Shit, vad obehagligt. Ja. Och vi bara, va? Vad pratar du? Alltså, männen. Vi är så starka. Alltså, du ska veta, Sverigedemokraterna, de växer sig starka här. Och jag och min kompis bara, okej. Och så blev jag lite nyfiken, han bara, nu kanske man har tillfälle att kolla hur någon tänker. Ja, liksom. För att en riktigt, riktigt full människa som inte ens kan ta ett skämt, så tänker man, nu kan jag få en inblick. Så, att, ja. Så vi bara, hur menar du då? Du tror att jag är dum i huvudet, va? Mm. Ja. Men det säger vi inte för att han ser obehaglig ut, liksom. Ja. Alltså, ni ska veta att... Och så börjar han berätta om den händelsen, han bara, känner ni till... Och så är det en händelse, någon lokal Malmö-händelse. Let me tell you a story. Och vi bara, nej. Han bara, varför tittar du på mig så? Han bara, oj förlåt, Moa, speciellt min kompis liksom. Och sen så bara han förklara den här händelsen. Och vadå, vet ni inte vilka det är? Ni är dumma huvudet. Vadå, fattar ni inte vad jag pratar om? Och så är det tydligen någonting som har hänt. Han bara, det stod 25 sidor hos Sydsvenskan om det här för ett halvår sedan. Det hade inte spelat någon roll för dig om det hade varit så här. Känner till Kungahuset? Du bara, vilka är det? Jag vet, jag är ärlig liksom. Ja. och sen så... Du skulle sen ju förklara för han. Sydsvenskan, och så bodde jag och min kompis, alltså vi bor i Stockholm. Ni tror ni är så jävla bra för att jag flyttat till... Ja, men du vet, allting var så här. Ja, men det var sånt här vansinne. Mm. Och man bara, shit, han menar allvar. Och han är... Smocken hänger lite i luften. Ja. Och det här var så jävla obehagligt. Och sen så vänder han om. Han bara, du ska bara veta en sak. Jag betalar 50 000 om året i skatt. Och jag bara, shit, så du tjänar typ 13 000 i månaden. Man bara så här, ja. Jag skattar 2,5 miljoner. Du ljuger din jävel. Och så blev det alltså, en battle eller vem som skattar mest. Men också man bara vad tror du att dina 50 000 går till? Är det kommunalskatt eller liksom? Då ska du vara glad att det finns de som bor uppe i Stockholm och skattar lite mer så dina barn får gå i skola. Ja, men alltså det var helt vansinnigt. Ja. Och så just den här, man kan inte prata med någon som bara så här attackerar. Nej. Ja, men det är jävligt lätt att sitta och vara liksom, från den här glorious
glory Freeman, hole, så precis, som grytan som bubblade till liksom att jag till den här festen med den här mannen som man bara sa, ja, detta är ju andra sidan av myntet. Det. Att man får se det också. Det, samtidigt i en annan del av Sverige. Ja, exakt. Och det jag tycker samtidigt är synd med historien är att det är utspelat i Svedala. Alltså, jag har tänkt så jävla mycket på vilken representation Skåne har blivit för inte oavsett om vi ska inte prata om partipolitik och så här, vi skiter i det. Jag tänker att folk är ganska ingrodda i sina olika små orter, alltså att folk är om man är missnöjd så är det lätt att bara leta upp det närmaste missnöjespartiet liksom. Det spelar egentligen ingen roll på vilken flank de är eller så, tror jag. Men att det är liksom att Skåne har blivit så här symbolen för att folk liksom tänka på hur mycket de betalar i skatt och vad de får ut för det på något sätt. Att, nej, de är rasistsymbol. Ja, jag varför? Nej, jag försöker kanske hitta, för jag har verkligen mentalt verkligen tänkt så här, vad är det som är grejen med det politiska klimatet? Och det där är ju känsligt att prata om man nu är anknuten till Sveriges Radio eller Public Service på något sätt. Mm. Men en till mig mycket närstående vän gjorde en pilot på en dokumentär där de reser runt, en känd svensk programledare och han reser runt och träffar folk som har röster på Sverigedemokraterna och kollar hur de lever och varför de har gjort det. För det är ju intressant. Alltså, ja, men är det som jag var liksom lite spänd på riktigt. Nu var han väl lite i det för fullaste laget. Liksom. Men jag var lite nyfiken, för det var också han som jag satt mitt emot under hela kvällen. Kände jag ju kanske också röstade just på det partiet. Men liksom, och var också lite nyfiken på. Men jag kände att vi möttes ingenstans i någonting. Och då är det svårt att börja diskutera. För man måste ju ändå på något sätt redan ha så här liksom etablerat att ja, du är en människa, jag är en människa, vi är två människor som kan prata med varandra. Ja, det är ju svårt. Men innan man har etablerat det liksom. Precis. Alltså, eller innan man har etablerat någon slags kontakt, så är det ju svårt att ta upp det. Ja. Om man säger så. Men det var bara liksom en, ja, men alla diskussioner som börjar, du tror att jag är dum i huvudet, alltså, ja, de mynnar ju inte ut i en så här, ja, men då är vi överens till sist, slå i hand liksom. Och det var verkligen härligt. Och jag tror det var mest det var min vän som är, du har nog träffat henne, hon är liksom världens snällaste, helt oskyldig, men hon är väldigt lång. Jag tror att det är bara att hon ser ner lite på honom, alltså för att hon är så lång. Jag tror att det räckte, att han blev så provocerad av att titta på henne. Men det jag vill komma till när man tänker på vad det är som skapar den här grogrunden, för att folk blir så, det här blir en jävla politisk podd här nu, men jag försöker verkligen förstå. Bear with us, men det är ju en vecka i mitt liv som har varit så här. Ja, precis, och vi ska snart gå vidare i protokollet så att säga, så det kommer bli spännande info om föreningens ekonomi och så vidare. Nej, men man hamnar lätt i ett cirkelresonemang att så här, lite den här grejen, de känner sig missförstådda, för det är ju självklart om man liksom vill gå så här utanför parlamentet och man i hemlighet vill typ störta samhällsordningen och så vidare, så är man ju missnöjd i botten liksom. Och när man pratar om det, som du säger nu, så här, han mitt emot mig röstade nog också på det partiet, för att vi på något sätt som inte gör det har på något sätt mandat att peka ut, för det är fler än dem man kan peka ut som röstar på det partiet. Ja, absolut. Men vi har ju blivit så här medvetna om oss, att det där är någon sverigedemokrat och så vidare. Det i sig skapar ju också ett slags utanförskap, att det är folk som är bättre och sämre eller man, ja, visst. Om man, nej, säger så här, du tror jag är dum i huvudet. Ja, om du vill ha en politisk diskussion utifrån att du betalar sig så mycket skatt, ja, då är du per definition dum i huvudet politiskt. Alltså, man kan ju inte föra fördelningspolitikssamtal på en nivå som handlar om vad du personligen bidrar till och inte liksom. Ja, och jag tänker med han mitt emot, det var det, för då diskuterar vi komik. Och då är han så himla snabb med att berätta att det är flera som inte borde hålla på med komik. Ja, precis. Bland annat Magnus Betnér, Soran Ismail. Så att jag bara baserade på liksom dem. Medan jag tycker det är väl bra att vi har många som håller på med komik. Ja. Slut, liksom. Man kommer inte att skratta åt allt. Nej, för det behöver man inte heller. Vare sig det är en rappare på en rockfestival eller inte som framför utom. Sammanfattningsvis var det en omvälvande vecka i alla fall. Men du är tillbaka i min lilla bubbla och hänger vid Marcio och Stör och allting är som det ska. Stå och drälla i tvättstugan. Jag träffade henne utanför och hon sa hej och sådär, och jag skämde så mycket. Jag vågade inte säga något till henne. Sa hon hej? Ja, men för hon satt och pratade med en som jag känner av grannarna.
Och så pratar vi om, vi har köpt marsvin. Det är den stora andra nyheten. Mm. Men så satt vi pratade om marsvinen. Du behöver punkta upp dina nyheter. Så att vi kan beta av dem ordentligare. Men ja, okej, okay, ja, marsvin. Madjo har äntligen tagit kontakt. Ja, nej, men då skämdes jag så mycket. Så när hon sa såhär, nej men gud vad spännande om marsvinen. Ja. Så kunde inte jag titta på henne. Jag bara, nej du vet vem jag är. Men vet hon det? Nej, jag vet inte, men tänk om hon vet det. Ja, hon kanske, om du lyssnar nu Veronica. Jag vet, förlåt. Gör inte det. Vi vill ha det här lite fred. Ja, det här är vårt. Det här är vårt ägg. Jag måste ju, jag kan lägga upp en bättre strategi. Jag kommer att ha marsvinen till dig någon dag. Ja, just det. En gåva. Står utanför dörren bara. Hej. Hon bara, oh shit, jag ska ut med soporna. Så springer du. Ja. Hon bara, gnagare. Bara spraya någon giftig. Ja. Typiskt. För så gör Veronica Maggio. Hon har sån spray hemma. Ja. Sa hon till mig då. Ja. När hon lämnar så hon så här. Bara som ni vet så har jag giftig spray hemma hos mig. Så det är ingen del ni stryker omkring i trapphuset som jag hör er hela tiden. Sprayar igenom. Ska vi gå vidare i protokollet? Det tycker jag. Mm. Vela Skaris är ju podcasten som ju växer hela tiden. Ja, så gör vi det. Jag brukar kalla den The Only Free Voice of Pod. En ganska krånglig... Måste du säga det på American? Ja, precis. Men inte just podd. För då hade jag sagt The Only Free Voice of Podcast. Eller podcast på amerikanska. Podcast. The Only Free Voice of Pod. Vi är ju helt ofinansierade förutom då de här nötterna du kommer med. Jag har finansierat nötterna. Mm, och de gåvor som lyssnarna ger till oss. Mm, som vi snart ska dricka upp. Och ja, vi kommer ha en ölprovning av det här åländska bryggeriet som Linus. Och såsen. Ja, och hotsåsen som har skänkt oss. Så man kan alltså skicka gåvor, vettiga gåvor bara, till produktionsbolaget Munk, Ringvägen 88 och sen... Skriv att det är via Las Caris också. Mm. För de fattar inte det. Det vår satsning på att vara politiska har ju redan börjat nu. Men den har resulterat i stor framgång, kan man säga. Vi har fördubblat... Har vi ju ett eget parti? Ja, men vi är nog på väg. Alltså, en namninsamling bland de som lyssnar nu hade nog resulterat i ett parti. Jag vet inte hur många man ska ha. Men vi har fördubblat lyssningen per avsnitt i månaden jämfört med för ett år sedan. Oj. Det är ganska stort. Ja. Och märk väl så att jag inte nämner några siffror. 50, ja, och nu är vi... Från 25 till 50, det kan vara från 50 000 till 100 000. Alltså all typ av fördubbling går att applicera på den här algoritmen som jag målar upp. Mm. Och det är många som går med i Facebookgruppen också. Det har varit en våg... Verkligen nu på sistone av folk som har gått med. Jag vet inte ganska många som försöker sälja solglasögon och... Nej, jag tror inte det. Nej, nu de här, ja, men inte nu va, de här veckorna som har gått. Det här spelas alltså in samma vecka som ni hörde, om ni hörde när det kommer ut. Ja. Fan, den där var inga krånglig. Folk har verkligen hittat dit av någon anledning. Och jag hoppas att förstå en dag hur det sånt där går till. Ja, alltså nej, men varför det plötsligt uppstår en tillströmning. Det fattar jag ingenting av. Har du någon teori? Nej. Ja. Men det hade varit intressant. Jag tänkte någon gång att vi skulle ha typ Johan som gäst eller någonting. Ja. För att han var med i en podcast. Och då plötsligen så... Vad var det? Värvet? Nej. Lyssna inte på en Värvet. En ny. Ni får gå ut och googla. Ingen aning. Sök helt enkelt bara. Men där tänkte jag, för då kommer det upp. Då har det liksom spridit sig till typ om det har 300 eller 400 000. Ja. Det, så det hade bara varit spännande att se vad som hade hänt om han var med som gäst. Om det hade varit någon skillnad på det avsnittet. För det hade ju inte varit bättre. Nej. Alltså han hade varit helt tyst. Han hade bara suttit bredvid oss. För så fort han försöker säga någonting så är jag där och bryter direkt. Nu är tyst. Nu är jag som, det här är min story. Men då skulle han ju kunna vara med och berätta om när han snattar nötter. Nej, det var inte nötter, det var... Mandlar? Nej, det var ingefära. Ingefära var det? Ja. Mm. Jag blandade ihop ingefära och nötter, så mycket ingefära och nötter jag äter. Så jag har svårt att skilja på det nu för tiden. Ja. Nej, men det skulle kunna vara ett bra tema. Ja. Att han så här, hans crooked bakgrund, att han är jävligt gangster. Jag är säker på att jag har berättat om när han snattade ingefära. Nej, jag tror inte du har dratt dig på det, men vi spar på den ju, helt enkelt. I den här gruppen... Det är en rafflande historia. Ja, det tror jag det. Jag tror du kan fylla 35 minuters. Ja, minst. Det får bli ett maratonpodden kanske. Ja. Mitt i någonstans där kommer Johan att berätta. Sin inga färre snattning. I den här Facebookgruppen, som är också då lämpligt nog heter Vela Skaris, där har ju folk... uppbragds av det avsnittet där vi pratade om du tog upp unik hästsporten här. Ja, jag har sett det där. Måste du, jag visste att det skulle komma upp. Vad är det med dig, Jörgen? Det var ju Oh my god. Jag tycker man ska återkoppla till lyssnare. Ja, okej. Okay. Så det var en till sport, Formel 1. Ja, alltså motorsporter överlag, ja, men det var ju men det är ju Niklas... samma sak där som med ridsporten. Det är också unikt.
Ja, men det var det jag skrev på kommentaren. Då är den också unik. Niklas Hansson var det som lyfte Formel 1 i gruppen som en mixad sport. Ja, men vilket gör mig jätteglad. Vad härligt att det finns en till. Det är ju däremot inte... Däremot har man olika kön på bilarna. Ja, precis. De tävlar separat. Det är tjejer, rosa bil. Och sen är det killar som kör, då kan de ha vilken färg som helst. Och häftiga vingar, guld och det. Tjejbilarna får inte låta någonting. Nej, men... De ska vara dämpade ordentligt. Eller att man fotkraft. Nej, men det är så här bubblor som kommer, soppbubblor som kommer ut ur avgasröret. Ja, just det. Precis som ett tjejer fiser. Ja. Men rally är ju också vad jag, för jag började googla lite på mixer borta, inte för att rub it in your face, utan jag blev intresserad av, för jag vet att Erik, när vi hade den här diskussionen, tog upp just att så här, motorsport generellt går väl bra att mixa. Men det du menar, för till ditt försvar vill jag säga, det är ju att de faktiskt gör det. Alltså att det är att man kan ju mixa alla sporter, som jag var inne på. Precis, men att de var unika för att de faktiskt gjorde det. Och rally verkar vara en sån grej. Eva Dixon hittade jag till exempel när jag sökte, som var en kvinnlig rallypionjär. Henne känner du till. Okay, men hur många... Hon var första kvinnan att korsa Sahara med bil. Men får jag säga så här då, alltså i rally generellt, hur är procentuella liksom mixen? Usel. Ja, för då kan jag säga ridsporten 50-50. Ja, det är så. Och då är ju den unik att den här mixer och det är ungefär 50-50. Vad sa du att den var? På den punkten är den ju lite udda. Skidskyttestafetten gjorde ju ett försök här nu i år, i februari. Så kör man mixat. Det blev väldigt dåliga resultat. Ja, såklart. Killarna drar ner. Vidare i mitt protokoll här. Kan vi banka av punkten ingen sport är unik? Vi... Så, nej, jag går ingen med sport på det. Är unik. Det är snart sommar igen. Jag påminns av det, som odlare så följer man ju årstiderna väldigt slaviskt. När vårsolen sitter. Du har fem växter. Nej, fem. Nej, okej. Alltså, det är liksom inte en människa som kommer hit för att spela in något här som inte kan låta bli skämde. Mitt hem, min hobby, min fritid, mitt liv. Det är väl för fan i alla fall ett 17-tal, ett 20-tal växter. Ja. Du missar tomaterna där bakom också. De står ynglingarna där. De är, små. 13 till antalet, tror jag. Men i sommar så, vi har alltid problem för folk sticker iväg. Hehe, som vi inte har det problemet. Nej, jämt. Jag tänkte säga, ja. Vi har ju väldiga problem att få ihop alla. Men generellt så är ingen jävel sugen på att spela in något på sommaren. Vi behöver en paus från varandra lite. Och då kom ju jag med en idé om att vi skulle ha ett sommarprat, gaffel i magen. Satsningen har ju slått snett, otippet nog. Det vet vi inte. Nej, jag tror att om Bibi Röda inte har ringt dig än så tror jag inte att du får göra det i alla fall i år. Men kampanjen fortsätter, precis, hör av er. Men då tänkte vi gör som egna sommarprogram. Och jag skrev till er i grupp, vi har en liten tråd. Är det någon som svarat? Du svarar och Fredrik svarar. Vad Erik skrev, är osäker. Ja, men alltså, det här får man göra om man vill. Jag är sugen på att göra ett litet sommarprat. Det tycker jag. Det innebär helt enkelt att de medlemmar i Veloskaris-gruppen som vill gör varsitt individuellt program. Antingen så bjuder man in någon extern och kanske pratar om vad som helst, eller så gör man då ett klassiskt prat, man skriver. Men du, får man lägga in musik? Eller man, det får man inte. Nej. Nej. Men du kan lägga in din egen, ja, men jag tänker du kan lägga in din egen musik, jag så att du gör det så här det. Skitsnyggt liksom. Ja, så jag får liksom den här övergången av dramatiskt. Det var då jag insåg. Jag vet inte varför det ska vara göteborgare som har flyttat till Stockholm nu, skor. Det var då jag insåg. Att jag hade framtiden för. Det var Jakob Eklund nästan, eller? Okay, eller, det var någon generisk skådis bara. Framtiden låg framför mig. Kommer det någon elektro. Men jag, på tal om musik, så har jag gjort signaturen igen. Jag sprang ju rakt in just i studion. Just sommarsignaturen, ja. Och så här låter den förresten. Asgrym, ja. Grym Jörgen. Det är dubstep. Så kommer det låta i sommar. Klappa in i micken när jag pratar. Det blir bra. Så kommer det låta i sommar. När Veloskaris går sommar. Men det kommer ju bara vara i 4 program då. Precis. Resten måste vi. Jag kanske gör 5-6 sådana sommarprat. Ja, kanske blir en populär serie. Skaffa ett eget flöde. Jörgen, återigen sommarprata. Ja, jag vet inte, jag tror inte vi har såhär asa mycket tid kvar. Jag kan bara avslutningsvis berätta om min Kafka-artade upplevelse jag hade igår. Oj. Eftersom vi är hemma hos mig nu. Aha.
Igår kom jag hem med Nelly från skolan, min dotter. Vi kom in i lägenheten och jag hör direkt ett wobblande ljud. Alltså vi pratar nu från... inte här inifrån, alltså oidentifierad plats. Liksom, när vi kom in är så det bara, växterna som har gjort uppror? Kan, alltså där vi är nu i berättelsen, ingen aning. Alltså nej. Dina tankar, du far runt i hjärnan på det sätt jag gjorde. Jag drog nyckeln ur dörren och bara... Det var väldigt doft ljud. Mer kanske en vibration än ett ljud. Alltså, har du sett det gamla Arkivex-avsnittet med han som spelar Walter White i Breaking Bad? Han får någon jävla problem av någon, något militärt experiment där någon antenn skickar ut en ljudsignal som man inte hör. Men han måste färdas i riktningen för den signalen, annars sprängs hans huvud. Spoiler alert i efterhand, för det är det som hände i slutet av avsnittet. Det går inte att se det avsnittet, det verkar försvunnet. Jag har försökt att se det flera gånger. Ett sånt var ljud, oh nej, så ett angränsande tänka, mitt huvud kommer stängas. Ja, nu har försvaret varit här och placerat en antenn, som man tänker alltid. Ja. Du tänkte inte att skickat... det är tåget som har börjat. Alltså, du kan inte hänga med i mina liggande åttor av tankar som jag får när jag inte kan identifiera. Problemet med det var att det var bara jag som hörde. Jag frågade min dotter, hör du det här ljudet? Och hon bara började kolla på sin iPad och liksom, ja, eller jag vet inte, vadå liksom. Nej, men det är bara, att det är så här. Då började jag tänka, kanske in i mitt huvud. Mm. Det här kanske det är starten. Sjukdomen. Och en vårdkarusell som ska dra igång. Äntligen kan jag bli inlagd och omhändertagen, fastbunden och bältad. Äntligen. Ja, det här livet. För att jag gick runt i lägenheten och så tänkte jag, det här är ju en motor. Det lät lite alltså, nu har jag gjort det flera ljud. Gånger. Jag förstår. Jag spelade inte in det. Nej. Och jag tror inte heller det hade gått in, för det var så doft. Så sådana ljud som inte en frekvens som bara dina öron kan uppfatta. Trodde jag. Så, men in i sovrummet, vårt liksom, the master bedroom, där var det extra starkt. Och när min sambo kom hem, då sa jag ingenting. Eftersom min dotter inte kunde liksom, identifiera om det här var ett externt ljud eller inte. Till historien också. Jag öppnade balkongdörren, jag gick för till alla liksom, fönster och tänkte, är det någon bil som står på tomgång? Helt så här tyst. Nu är det en bil som står där. Ja, det är någon som bobblar faktiskt. Men... det förstör min historia. Men det var helt tyst ute. Och när jag stängde fönstret, hör man här inne. Sjuk skit galor. Jag går runt och bara, vad kan det här vara? När min sambo kommer hem, säger ingenting. Vi börjar med maten, jag liksom så här, tänker hon, om det här är ett externt ljud så ska hon upptäcka det själv. För jag mår nu psykiskt uselt. Alltså jag känner att jag måste hitta ljudkällan, förstöra vad det än är som låter på det här sättet. Och när hon slutade med en bazooka. Ja, hon säger ingenting, en airsuka. Så man motverkar frekvensen med att skjuta upprepade gånger luftströmmar som mot ljudkällan. Då kan man slå ut ljudet. Det gör hon och allt är frivärd. Nej, utan hon hör inte, eller hon säger i alla fall ingenting. Och så när vi sitter och käkar säger jag, hör du inte ett ljud här inne? Nej, du menar kylen, för den surrar också som fan. Det är mycket ljudkälla här. Du menar, ja men det är någon bil som står och brummar någonstans. Nej, så jag går ut och lyssnar och hon gör samma sak och hela uppe. Nu börjar bli en sån här rödlevan historia. Bara, lilla björnen, någon har ätit av min gröt också. Kom en grann in. Det är det som kännetecknar en riktigt bra historia. Treenigheten. Precis. Och att man äter gröt. Till sist så konstaterar hon också, det här kommer inte utifrån. Nej. Jag tänker, det måste vara under. För när vi står i sovrummet så vibrerar alltså fönstret. Så att om du lägger handen på det så känner man hur det liksom skakar i takt med den här frekvensen som pågår. Hon säger, jag springer och kollar om den här verkstaden som ligger snett en bit bort. Om de har någon stor jävla maskin, någon kompressor eller något som står och jobbar. Liksom. Mm. Så hon går ut och kollar, kommer tillbaka. Nej, det är knäppt tyst. Det finns, hörs ingenting utanför huset. Men inte granne med Oskar Lindros eller något sånt, så det kan vara han som... Att han börjar med så här subsonic sounds, bara släpper ny skiva med tystnad bara, så man mår jävligt dåligt när man sätter på. Nej, hon kom upp igen, vad fan är det här? Och under tiden hon har varit ute... Ökade då? Nej, då har jag kommit fram, då har jag klättrat upp i sängen och hör att det hörs mer upp mot taket. Aha. Min teori är då att jag regnar in på vinden, för det har varit en del hagelstormar, dåligt väder på sistone. Undrar om det är en fläkt som står uppe. Jag går upp och kollar, säger hon direkt. Jag bara, ja, okej. Hon springer upp. Hon kommer ner. Jag hittar något väldigt mystiskt på vinden. Ett UFO. Vad är det, frågar jag. Ingen aning. Jag säger, kan du beskriva föremålet snedsträck föremålen? Jag ger henne alltså oändliga möjligheter för beskrivning. Snedsträck varelserna. Exakt. Är det något levande? Du behöver inte ens artidentifiera. Nej. Är det liksom något levande eller något dött? Ingenting sånt. Bara beskriv färg, form, lukt, någonting. Mm. Ja, hon kan inte beskriva det. Hon tar sin telefon och springer tillbaka upp på vinden. Hon kommer tillbaka när jag säger, nu är jag lyst med ficklampen på telefonen. Vad är det då, säger jag. Vad ser du?
Ingen aning. Så men, att det finns tände ju... hon ett ljuset? Det är en dörr där uppe, sa hon. Och jag sa, ja, jag vet, för att i slutet av huset är det en dörr som går in till nästa hus. En sån här kryplucka, ganska obehaglig jävel alltså, så man kan fly om det blir tredje världskrig. In till andra vinden som det huset som också bombs. Det är precis. Ja, så man rasar ner för ett annat hus. Förvirring uppstår. Mm. Jag säger, ja men jag fattar den luckan. Ja, när jag öppnar in och lyser in där, då är det två gröna tinges där som sträcker sig ända upp till taket. En av dem är ett band som far runt på. Och de låter ungefär som den här frekvensen, fast då mycket starkare, eftersom jag är... Nej, det behöver man inte förklara, utan det lägger jag till nu. Så jag säger, jag fattar ingenting. Kan du förklara, vad skulle det här kunna vara? För, är det en fläkt? Men jag fattar, varför går inte du upp där? Det förstår inte jag i historien. Ja, nej, men vi på, redan här är jag på väg att ta på mig skorna och hålla på och övertala min dotter att hon också vill. I det här laget så tycker hon att det är ganska spännande. Det är något klart som inte går att förklara på vinden. Vi kommer upp på vinden. På vinden, där har vi varit ganska mycket nyligen, för min sambo är en cyklist. En sån här satans cyklist, alltså, som ställer till otyg för alla andra trafikanter, pedestrianer. Värre en alkoholist. Ja, mycket värre. En alkoholist-cyklist, det måste vara värre. En cyklist kommer aldrig till insikt. Nej. Det är det värsta med cyklisten. Anonyma cyklister. Så det har bytts lite hjul och sånt där uppe på vinden. Mm. Så vi har varit ganska mycket där uppe. När jag kom upp så ser jag en stor murad grej mitt i rummet, alltså ett rum i rummet kan man säga, som aldrig har varit där innan. Ja, en betonglåda liksom. Så jag spontant känns att den här har jag aldrig sett. Nej. Men jag tittar på den, så ser jag att det inte, för jag tänker det här är någon byggt upp nu, det här är någon ny maskin som någon har byggt upp. Att det är från andra världskriget. Att det är gammalt. Det är sprucket i betongen, det finns spindelväv ovanpå, det är liksom dammigt och så här. Det här är inte nytt. Det är alltså inte luckan in till huset bredvid som hon har pratat om, utan den här lådan som plötsligt uppenbarade sig. Den märkte inte hon när hon gick upp där? Jo, hon har ju öppnat den, men jag trodde att hon beskrev luckan in till andra huset. Så vi öppnar dörren, kikar in, hon lyser in med telefonen. Jag bara, har du testat att lysa till vänster där lysknappen brukar sitta i ett rum? Mm. Nej, det har hon inte gjort. Jag känner med handen, klick, ja, så tänds. Det är ett rum där inne. Ja. Där inne står två maskiner som jag inte kan beskriva. Du kan inte heller beskriva dem? Nej. Nu har jag sett dem. Det går inte att beskriva det här. Och de en låter. Av dem är igång. Så jag bara så här, vart går sladden? Kan jag typ hugga av sladden? Men alltså, kan det hända någonting fruktansvärt nu? Kan det vara liksom den här blå mögel, när vet du det, blå betong... Blå mögelost, så att bli populärt igen. Nej, men någon radonfläkt liksom. Mm. Det kan ju säkert vara. Det var ju min första tanke. När jag väl hittade att sladden gick till en sån här vanlig transformatordose, slå av den, en sån här stor switch. Och maskinen började sakta bromsa in liksom och slogs av. Så insåg jag, det här är nog mitt livsuppehåll. Jag har inte tagit med i den här jättelånga redan berättelsen. Var det någon som skrek när du stängde av maskinen? Då hörde jag, don't kill our species! Och så var det en massa rymdvarelser som flaxade ut. Och så drog det väl ett tiotal ufon bara ut. De såg ut som vildvittror. Ja, de hade förklätt sig till ryssar och får ner en ubåt bara försvann. Nej, såklart så hade vi ringt alla journummer och grejer och de skulle skicka hit folk och så här. Men grejen var, jag kunde inte vänta längre. Jag var så här, vi har stängt av den nu. Vi har rapporterat till dem att vi har stängt av någonting vi inte vet vad det är. Alla kom klädda så Ebola direkt. Ja, så nu idag när du kom så märkte du kanske att det var helt så IT-inplastat hela området. Jag märkte det hela Baggeby-torg. What we're gonna do with aliens now? Nej, det var väldigt konstigt och jag drömde om det i natt. För det var så här, väldigt Kafka-artad upplevelse att jag går upp, hittar ett rum. Du vet ju inte vem Kafka är, men det är en kille som skrev böcker i Tyskland eller vad det var. För han känner jag mycket väl. Har du läst Kafka? Mm. Du är ju gammal svensklärare. Mm. Ja. Processen, ja precis. Där är ju mycket dörrar. Nej, förvandlingen läste jag. När han var Skalbagge. Den är inte bra. Ja. Men slottet påminner jag mycket om. Nej. Gör det där hemma, kommer ni förstå vad jag var med om på min vind igår. Det gör jag så glad att du kom hit och joinar mig i explosionen som kommer. Precis, uppstå i sista fjällen. Ja, men visst är det märkligt? Mycket märkligt. Ja, vi går upp på vinden. Det tycker jag. Och direkt kollar vad det är. Hejdå! Hejdå!